Perikles pex om turnélivet och relationen till Lotta Engberg. Bingolotto är i full gång med sina nya lördagssändningar och går under namnet Bingolotto lördag live. Kvällen till ära får de fin besök och bland annat är dansbandet Perikles på plats. Nu berättar Pex om turnélivet och de 49 åren med dansbandet. Pex Svensson, 65, eller Per-Göran som han egentligen är döpt till, är basist och sångare i det legendariska dansbandet Perikles. År 1974 började framgångssagan, men på den tiden var det främst en fritidsaktivitet efter skolan. Men under årens lopp har det minst sagt hänt ett och annat. Medlemmar har kommit och gått, men Anders Olsson, 65, Jan-Janne Wellbo, 65, och Pex har bestått, som de själva uttrycker det. Jag kallas för Pex, det är mitt smeknamn. En kallas för Jocke och en kallas för Lunkan och Jan kallas för Janne. Men Anders heter bara Anders, säger Pex till Hänt och skrattar. Perikles i Melodifestivalen 1994. År 1982 kom det stora genombrottet med dunderhiten Var ska vi sova i natt, och 1994 ställde de upp i Melodifestivalen med låten Vill du resa till månen med mig, där de landade på en sjätte plats. Ikväll är de aktuella i Bingolotto, ett stopp som de hann klämma in mitt i det hektiska turnélivet. Vi hade ju tur att vi var lediga just denna lördagen, men annars så är det svårt eftersom vi oftast spelar på lördagar. Det var ju på vägen hem kan man säga, så vi bara svängde in genom Göteborg, så det är positivt, säger Pex till Hänt och fortsätter. Vi åker hem till Ystad redan ikväll till våra respektive. Perikles om Bingolotto och turnélivet. När Hänt når bandet håller de på och laddar upp inför kvällens Bingolotto. Pex förklarar att det inte är så speciellt som det låter, faktum är att de bara sitter med sina mobiler. Vi sitter bara med våra telefoner, som alla andra människor. Vi har precis ätit middag och nu tar vi en kaffe så att vi är laddade när det drar igång klockan 6, säger Pex och berättar att nerven är absolut inget problem. Nervositeten har nog försvunnit med åren, så det är ganska lugnt. Perikles har ju med andra ord ett antal år bakom sig när det kommer till turnélivet. Även om sommarmånaderna är mest hektiska så sitter de inte sysslolösa på vintern. Ja, det är ju turné mellan Ystad och Umeå, vi åker ju fram och tillbaka hela tiden. Så allting har ju lossnat kan man säga. Det är ju lite mindre på vinterhalvåret, men på sommaren är det ju jättemycket. Sommaren innebär med andra ord en del tid på bortaplan, men detta är inget problem enligt Perikles partners, enligt Pex. Nej, de tycker det är skönt att få vara själva lite egen tid, säger Pex skämtsamt. Perikles på dansbandsveckan på Viking Cinderella. Något som starkt kännetecknar dansbandsvärlden är dansbandsveckan i Malung. Men det finns faktiskt en vinterdansbandsvecka också, den går alltid av stapeln på Viking Cinderella. En kryssning till Helsingfors där stora delar av Sveriges dansband samlas och spelar för gästerna. I skrivande stund är kryssningen i full gång och fartyget har precis kastat loss från Stadsgårdskajen i Stockholm. Anledningen till varför Perikles inte är där just denna lördag beror faktiskt inte bara på att de ska uppträda i Bingolotto.
Ja, där var vi i torsdags. Där spelade vi torsdag till fredag och när vi kom i land så åkte vi till Hallunda och spelade på Folkets hus där. Sedan så i natt så åkte vi till Göteborg, så det går i ett, förklarar Pex för Hänt. Dunderhiten, var ska vi sova i natt? Framåt är det mer musik på Spotify som väntar från Perikles sida. Vi släpper ju mycket på Spotify, där har vi ju många följare så det är roligt ju. Vi har ju Var ska vi sova i natt och den är ju definitivt överrepresenterad. Den har ju spelats utöver dess like. Tröttnar ni aldrig på den? Nej, när man ser hur publiken går igång på den så blir man ju lycklig i själen, säger Pex till Hänt och fortsätter. Det finns ju den italienska versionen också, men vi har ju gjort den på svenska. Så den lever ju sitt liv. Men det är ju rätt roligt när italienarna får sina streaminguppgifter och ser att de pengarna kommer från Ystad, säger Pex och skrattar. Relationen till Lotta Engberg. Men kvällen till ära är det bingolotto som gäller för Perikles och de uppträdde bland annat med låten Åh vilket party och de fick hela studion att börja dansa. Dessutom är ett ansikte välbekant för killarna i Perikles. Lotta Engberg känner vi ju sedan innan, så det är trevligt ju och personalen här är ju fantastiska på att ta hand om mig, avsluta Pex.